Jo, precis. Och det är dags för Kungsklippan Open. Kort och gott Klippan Open. Lottningen som alla har väntat på. Det är dags. Först ska jag träffa min gode vän, 19-årige Lafroigan. Jag ska röra om lite. Första match nummer 1 är Frigge mot Tommy Totti. Match nummer 1, öppningsmatch. Frigge Gildian mot Tommy Totti. Jag ska korta ner den här nu så inte Majas batteri tar slut på telefonen. Match nummer 2. Håkan Hoje Sundäng mot Bosse Basse Stelin. Match nummer 2 alltså. Så match nummer 3 är Figge Uggen Fernando som ställs mot exotiskt möte. Ställs mot Gerard Skeppi. Det var match nummer 3, va? Japp. Så drar vi match nummer 4. Där drar vi Samuel Bangeta. Han ställs mot Robban The Big Octopus Sundvall. Samuel mot Robban alltså. Jag vet inte vilken ordning då här, men jag tror det är match 6 det här. Och vi Peter Killer Keller som ställs mot Sonny Mutschke Larsson. Rör av lite gryta här. Nästa match är Mikey D. Danielsson ställs mot Jonny Quick. Intressant. Gubbmöte. Vi kör vidare. Lite attackfarten. Nästa match är Ricardo Brassen ställs mot Ragge. Albino mot afrikanen, tänkte jag säga. Nästa match är Martin. Är det Martin Kapten Rödskägg? Ja, Martin Kapten Rödskägg ställs mot Palle Shemale Sexy. Det blir mycket intressant. Kör vi en till här. Där drar jag Linus Pinky i kammaren. Ställs mot Sirpa, Gudfadern. Det är ett mycket intressant möte. Oj. Vi kör på. Micke V. Skäret. Ställs mot The Beast from the Middle East. Osse Aslan. Nästa fight. Mr. Quick. Fredrik. Han ställs mot Tarek Kayani. Spelar på backhand här. Vi kör vidare. Träffa 19-åriga Lafroigan först. Har vi Lidan Albino. Han ställs mot Gurra Pannan Kjellander.
Här har vi nog en finalkandidat där tror jag. Ska vi se. Nästa fight är Mr. Me, snöret. Jag letar efter någon sopa. Ställs mot kusinen Robert Sandqvist. Lätt öppningsmatch. Jo, precis. Jocke Bergström. 2 meter över havet. Ställs mot mellan. Där har vi 4 meter som drabbar samman. Ska vi se här. Jesper Gilja ställs mot Poria Resapor. Då har vi bara 2 lappar kvar, va? Japp. Det måste ju vara jäveln mot sin antagonist. Monir Slama. Det var lottning åt folk. Ses vi på lördag.